Beef nummer 22, ett exemplar av ett känt datorföretag. Så första datormodell såldes under 2013. En detalj där som vi måste tänka. I samband med försäljningen kunde man läsa följande i en tidningsnotis. Priset för datorn har därmed 1000-fäldigats sedan den ursprungliga såldes 1976, 1000-fäldigats. Den tillverkades för hand av företagets både grundare, ledaren Steve Jobs och programmeraren Steve Wozniak hemma i Jobs garage. Enligt tidningsnotisen såldes datorn år 2013 till pris som var 1000 gånger så stort som pris för 1976. Så om vi tänker 1976 då, som är 0, och då kostade det C, ser vi. Alltså ursprungs. Och då har vi 2013. Alltså 2013. Stena Line. 2013. Så det är 1976. Så har vi 37. Så efter 37 år så blev det 1000 gånger ursprungliga priset då. Okej. Anta att den procentuella prisökningen varit lika stor varje år. Beräkna den årliga procentuella prisökningen mellan år 1976 och år 2013. Så. Då har vi procentuella ökningen. Så I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Och det vet vi att ursprungliga, och vi går direkt här. Den här punkten så har vi 1000 gånger. Det ursprungliga priset. Så har vi C är lika med, C multiplicerar med A upphöjt till, vad sa vi nu då? 37. Så. Dividerar vi båda ledarna C. Så har vi 1000 är lika med A upphöjt till 37. Upphöjt till 1 dividerar 37. 1 dividerar 37. Så har vi A som är förändringsfaktor. Så 1000 upphöjt till 1 dividerar 37. Så har vi 1,205. Vad skrev jag? 205. Så har vi 1,205. Så tar vi 1,0. Så har vi 0,205. Eller 20,5% förändring då.